för en av de stora utmaningarna under semestern. Konstigt nog, men man vill ta det lugnt och man ska ha det härligt. Men så kan det bli rätt jobbigt ändå det där att umgås kanske lite för nära med de nära och kära. Ja, för det är ju så att vi är väldigt olika som personer, vilket inte är konstigt. Vi säger välkommen till Thomas Eriksson som är kommunikationsexpert och författare till den här boken, Omgiven av idioter. En ganska provokativ titel, Thomas. Tycker du det? Ja, det tycker jag verkligen. Okej. Ja, men vad menar du med det? Ja, titeln är ju medveten för att man ska se den och höra den. Men tanken är ju att tesen är driver i boken att det finns inte så många idioter som man kanske tror. Nej. Men det varför tycker man att alla andra är alla konstiga andra? Och det ja, är jag som är bra? Ja, det är få som hittar idioten i spegeln själv, så det är ju sant. Va? Men när man inte förstår ett beteende, då är det lätt att peka idiot. Mm. Så att den där han är konstig, jag förstår mig inte på honom. Framförallt är han inte som jag. Det är en stor succé det här. Många har läst den här boken. Jag kan säga, jag var och handlade en bok i en bokhandel bara häromdagen. Kvinnan före mig och mannen efter mig höll i den där boken. Så, att, okay. Så många kanske känner till det här, men ska vi försöka tillsammans reda ut de här olika färgerna? Mm. Helt kort, rött det är dominant beteende, framåt driven på. Gult är kreatören, positiva, gladlynta. Den gröna är vänlig, väldigt god lyssnare, stabil. Och de blå är eftertänksamma, noggranna med detaljerna. Mm. Men det här är väldigt, ingenting som du har hittat på, eller hur Thomas? Det absolut här inte, på... det är jättemånga som jobbar med det här. Nej, det här är baserat på psykologiska studier från Marstons tid på 20-talet. Sen har det vidareutvecklats till ett verktyg nu. Då. Mm. Hur mycket säger det om en person? Ja, det säger inte allting, men det är en bra grund. Jag skulle tro att man kan hitta igen stora delar av en persons beteenden i den här modellen. Men det finns massor av faktorer också, såklart. Mm. Och det är inte så att man är blodröd och bara är röd, utan man kan hitta sig i de andra också, eller? Ja, det finns ju de som uppvisar i princip bara en färg, men det vanligaste är en kombo av två. Det är det vanligaste. Finns det några kombinationer som är mer vanliga än andra? Ja, egentligen inte, men de som ligger nära varandra, de som ligger på den extroverta sidan, det vill säga de röda och de gula, eller de som är introverta, blå och gröna, kan vara ganska vanliga. Okay. Men det finns inget rätt eller fel, det är viktigt, utan det är olika, det är det enda det handlar om. Men när du träffar en ny person för första gången, då, tänker du färg på en gång? Pass. Ja, jo, lite. Jo, det är klart jag det. Ja, men, jo, men det gör jag. Det är svårt. Det är ungefär som att kunna ett annat språk. Mm. Det är svårt att inte höra dem snacka engelska. Man hör ju, va? Det är ju en träningsfråga. Men Thomas, har du gjort aktiva val utifrån en felaktig färg? Hur menar du då? Jag tänker så här, middagsgäster till exempel. Ah. Nej, jag tar dem som är trevliga. Jag tycker det är enklast. Va? Vad är du själv för färg? Ja, jag är tre färger. Alla utom grönt. Förlåt. Okej, och grön var alltså vänlig. Du är vänlig, allt utom vänlig. Ja, det var en stabil lyssnare. Jag kanske är ovänlig, dålig lyssnare. Nej, men alltså, man ska vara realist. Det är sånt som jag sliter med. Det är absolut. Jag är ingen god lyssnare till naturen. Jag måste alltid anstränga mig. Mm. Ja, men jag har självinsikten, så jag förstår att nu måste jag anstränga mig. Jag tänkte just se det. Kan man utveckla så här, eller är man en röding? Ja, det är ju självinsikt. Det är precis som allt annat. Om du förstår att sån uppfattas jag, då kan du tänka så här, är det bra eller dåligt? Folk tycker att jag är en bufflig skitstövel. Är det bra eller dåligt? Låt mig se. Det kanske inte är helt smidigt. Jag kanske ska tona ner de bitarna ibland. Det tycker jag är rätt så smart att göra. Det gör nog alla lite naturligt. Det här är ett sätt att få ett schema över hur man kan göra det rätt. Men Thomas, jag förstår att tesen lite i boken är ju då att man ska förstå både sig själv bättre och andra. Ja. Och på det sättet inte hamna i konflikter kanske. Och om man gör det, kanske kunna ta sig ur dem på ett bättre sätt. Ja. Om jag då är jätteröd och clinchar med någon annan, hur tycker du man ska approacha för att det inte ska bli bråk? Ja, det roliga med just det röda exemplet, att de röda, de har inga bekymmer med det alls. För de tycker att det här var ju spännande. Ja. En liten uppfriskade gräl så här i den regna sommarstugan på midsommarafton exempelvis. Men de hamnar det hade varit roligt hela tiden. Låt oss prata om någonting riktigt infekterat. Det är bara en liten match, va? Så de röda gillar ju det. Men de andra kanske tycker att det var lite jobbigt. Kan vi inte ta det? Man vill ju vara vänner, säger de gröna då, exempelvis. Konfliktorädda är de rädda. Konfliktbenägna är en del av dem. Mm. De tycker det är spännande. Jag tänker, hej, vad är det värsta som kan hända? Vilka går de bäst ihop med? De röda? Mm. Ja, alltså alla andra röda egentligen som inte är så känsliga i att det kanske blir lite kubbande kring fotbolls-VM, Sveriges insatser och ni vet allt sånt där. Det gör ingenting att vi tycker olika. Mm. Men du är säkert röd, Thomas. Det är nog jag också. Det är kanske därför vi har sökt oss till det yrket vi har gjort. Bör vi välja varandra då? Det handlar inte om det. Det handlar om att du kan vara... Får se, vad är det du egentligen frågar efter? Ja, exakt. Nu. Thomas är gift. Jag förstår. Grejen är, men det är en bra fråga. Grejen är så här. Om du
vet hur du uppfattas så kan du ju hänga med vem du vill. Det spelar ju ingen roll. Hela den tesen jag driver i boken är att det spelar ingen roll vilka färger eller vilka kombinationer du har. Så länge du vet om det och så länge de andra fattar. Om du är för röd eller för gul eller för grön eller för blå för någon annans smak så kan man ju prata om hur man pratar med varandra. Det är väl egentligen det. Men hur mycket kan man verkligen påverka vem man är? På det väljer du själv. Du ska inte ändra din personlighet. Du ska aldrig göra våld på den du faktiskt är. Det är inte poängen. Men poängen är att du kan i vissa möten välja att tona ner en del av dina sidor. Jag blir ibland för röd för jag blir för orolig eller otålig och framåt och nu måste vi liksom, måste hända någonting. Och då märker jag att folk liksom, oj, vad händer nu? Och då kan jag ju välja att ta ner det lite grann. Mm. Jag kan också trycka på ännu hårdare ifall det är någon annan som verkar ta det, faktiskt. Men det är viktigt att jag väljer själv att jag kan påverka. Ska vi försöka ta in det här i sommarstugan då? För det är lite av en klyscha det här, du vet. Att nu ska vi ha semester, det ska vara lugn och ro och man ska ha avkoppling. Och sen blir det lite... Det ska vara trevligt. Ja, det ska ju vara trevligt. Ja, det ska vara trevligt. Gud, vad trevligt vi har. Ja. Och så blir det har lite vi inte trevligt, tycker ni inte det? Där när man börjar bråka med den ena och den andra. Mm. Är det en liten sommarstuga? Regnar det ute? Det blir ju värre och värre. Jag tror att den är både liten och det regnar, ja. Okej, okay, ja, då har vi ju... Då, jag åker inte dit, det är väl enklaste ord. Åk hem bara. Åk hem, stanna hemma, håll det för dig själv. Nej, skämt åsido. Alltså grejen är det här. I professionella relationer, då kan man hantera det här på ett sätt. Då är man ju tvungen att samarbeta för att komma framåt och visa hänsyn till varandras olikheter och så vidare. Det är inget konstigt. Privat... Sen var ju oftare omgiven av idioter, om vi nu ska vara lite roliga här. Därför att den här ingifta svågen, vad vet han om hur det egentligen ligger till med Zlatans knä? Men jag vet ju, så nu ska vi diskutera det hårt. Å andra sidan får inte jag välja den här svågen. Nej, men det är det som är han bekymret. Han kommer ju på köp. Det är det som är bekymret. Nu är han ju bara där, va? Aha. Eller svärmor eller svärfar eller någon annan. Och de har inte valt mig heller kanske. Och titta, nu sitter den här tomten och tror han vet. Mm. Hur vanligt är det att man ärver den här typen av färgegenskaper? Ja, svår fråga. Men säg 45, 48, 47, 49% ligger i DNA. Men sen är det miljön rätt mycket också. Finns det någon X-faktor här som påverkar? Men visst har man ju någonting med sig från sina föräldrar. Visst är det så. Vilken kombination är verkligen värst i sommarstugan? Ja... Jag skulle nog säga utifrån det här systemet så är det ju motsatsen och då blir det egentligen rött på grönt eller blått på gult. Därför att de drar verkligen till olika håll. De har väldigt få saker som är beröringspunkter. Jag menar, tar man en gul och en blå person, den ena är kreativ, positiv, pratar fritt på inandning och vem vet hur det slutar. Och en blå person som tänker igenom allting, även vad ska vi ha till lunch? Vi hade pasta igår, då bör vi kanske ha riset och låt mig tänka på det. Och det är klart, har en sån person, de här kommer stå och stirra på varann. Så här. Och båda tänker samma sak. Vad pratar de? Men vad håller du på med? Ja, och vad är lösningen då? Ska man köra lite polsk riksdag och alla ska få en talan? Eller? Alltså, jag brukar tänka så här, när du hamnar i sådana situationer att du inte förstår. Alltså, jag brukar tänka så här, är det viktigt? Måste du ha rätt i det här läget? Kan du vara lite generös och tänka att ja, men så kan man också tänka. Jag kanske inte måste vinna varje match, för hej, vi sitter i en regn- och sommarstuga. Och är det nu på 47 kvadratmeter? Det är väl inte fel att göra en ansträngning och vara lite hjälte. Jag förstår hur du tänker. Det är okej att vi inte tycker det. En promenad i regnet, det kan vara skönt. En promenad, det kan ju svalka, kyla ner, upphetsade känslor. Ja, nej, men precis. Kloka, lugnande råd från den röde Thomas. Ja, det vet jag inte. Tack så mycket för att du kom hit i alla fall. Stort tack. Du, Jenny, du har jobbat hårt. Nu ska du få vara ledig ett par dagar i alla fall. Vad sa du att jag skulle få vara? Ledig! Slå upp det, det är en jättekul grej. Fantastiskt. Men vi ses igen i Nyhetsmorgon imorgon tillsammans med Soraya. Ja. Ha det så bra, ha det så skönt. Tack för idag.